Om man vill göra ett lukttest i Moodle på ett enkelt sätt och till och med innan man kommer till Moodle, så gör man på följande sätt. Nu är jag i Word och jag har framme texten som jag tänker använda. Jag börjar med att skriva klammer och kolon SA kolon, och det här är alltså koden för att vi ska ha short answer, kort svar. Och därefter kommer är lika med, och där skriver vi in rätt svar och avslutar med klammer. Därefter så kan jag kopiera och därefter går jag till texten och klistrar in den på alla ställen där jag vill använda den. Och därefter byter jag ut mitt svar här till upon och tar bort och ändrar på följande ställe. Och när jag är klar så kopierar jag hela texten och går till Moodle. I Moodle har jag valt Close Test. Jag lägger till en fråga, inbäddade svar, och i frågetexten klistrar jag in med Ctrl-V. Jag avkodar. Och här hittades svaren. Jag sparar ändringarna och därefter kan jag kolla hur det ser ut.